Nåd och frid. Igår så laddade jag upp en video som visade på den oerhörda ondska som finns hos västvärldens ledare och politiker. Bara i Sverige så har ju svenska regeringen sagt att Sverige ska vara ledande i implementeringen av FN Agenda 2030. Och det här finns på regeringens hemsida, det är bara att gå in och läsa om ni inte tror mig. I den här tiden vi lever i, när vi styrs av ondskefulla politiker och orättfärdiga politiker, så ska vi veta en sak. Och det är det som står i Guds ord. I Jesaja 57:21 till exempel. Det finns ingen frid för de ogudaktiga, säger min Gud. Allting som det gör kommer att komma tillbaka till dem personligen på domens dag. För som politiker och som makthavare så är man ju tillsatt av Gud. Och då har man ett större ansvar än vad en vanlig människa har som inte har den här makten. Och att vara gudlös och att vara politiker med makt, det är inget annat än att ha dårskap. En vanlig människa som skjuter bort Guds son Jesus Kristus är också en dåre. Men jag ska läsa psalm 14 för er, som handlar just om gudlöshetens dårskap. För körledaren av David, dåren säger i sitt hjärta, det finns ingen Gud. Onda och vidriga är deras gärningar. Ingen finns som gör det goda. Herren blickar ner från himlen över människors barn för att se om det finns någon som förstår. Någon som söker Gud. Men alla har avfallit. Alla är fördärvade. Ingen finns som gör det goda. Inte en enda. Förstår de ingenting? Alla dessa förbrytare som äter mitt folk och som bröd och inte åkallar Herren. Där grips de av skräck, för Gud är med dem rättfärdiga släkte. Ni hånar den svages råd, men Herren är hans tillflykt. O, att det från Sion kom frälsning för Israel. När Herren gör slut på sitt folks fångenskap, då ska Jakob jubla och Israel glädjas. Herren kommer att göra slut på vårt fångenskap under dessa sataniska, ondskefulla politiker som styr västvärlden idag. Det står i Guds ord, Saltaren 14 till exempel. Det var i Saltaren 14:1-7 jag läste. Och det står samma sak i Saltaren 53, om ni går in och tittar där. Det som skiljer dem åt är några ordval bara. Och jämför gärna Saltaren 14 och Saltaren 53. Och när någonting upprepas på det här sättet i Guds ord, då är det en undersökning på att det här är verkligen viktigt. På Bibelns tid så var det självklart att tillvaron hade en andlig dimension. Tillvaron var inte bara det man såg och kunde ta på. Som den här flugsmäcken som jag använde för att jaga flugor här i mitt kontor. Nej, det fanns en andlig dimension bakom allting också. Och det var självklart på den tiden. Och det är ingenting som har förändrats. Om man bara förstår hur vi människor är skapade. Vi är skapade som andliga varelser till Guds avbild. Vilket innebär att vi styrs av andemakter. Vi påverkas av andemakter. Vi har en egen ande. Men andemakter utifrån påverkar vår ande. Och här måste man välja då. Är det Guds ande som ska påverka mitt liv? Vilka beslut jag tar i mina relationer och i mitt arbete? I allting jag gör och säger? Eller är det Satans andemakter? Demoner som ska påverka? För någon av dessa andemakter styr ens vardag.
Så är det bara. Och det här förstod man på Bibelns tid. Och det här som ateister säger då. Det finns ingen Gud. Och det som står också i vers 1. Syftar snarare på en praktisk ateism än vår tids västerländska teoretiska ateism. Dyrkandet av vetenskap och vetenskapsmän, professorer, forskare har ju gjort att vårt samhälle har blivit en teoretiskt ateistiskt samhälle. Vi tror hellre på forskare, även om de får forskningsmedel från våra korrupta politiker, än vad vi tror på sanningen i Guds ord. Hela samhället är ateistiskt. Jag märkte det när jag jobbade som studierektor på Försvarshögskolan. Dyrkandet av professorer. Jag mår illa idag när jag tittar tillbaka på detta. Usch. Men det är också viktigt att veta att psalm 14:s budskap riktar sig också till den som säger sig att tro, men ändå lever sitt liv som att Gud inte finns. Jag brukar prata om detta. Tro är ett sätt att leva. Man lever ut sin tro i sitt dagliga liv. Det hebreiska ordet för dåre är nabal och kommer från nabel som beskriver något som tynar bort, faller ner och vissnar. Och detta ord beskriver inte någon som är dum eller ointelligent. Istället så handlar det om moralisk dårskap. Den som på gång går emot sitt samvete, dör till sist inombords och kväver sitt andliga liv. Hjärtat blir så förhärdat att det finns ingen räddning, finns ingen väg tillbaka. Vi har alla ett samvete. Det samvetet talar till oss oavsett om vi är på nytt födda eller inte. Är detta rätt eller är det fel? Går vi emot vårt samvete därför att vi är mer rädda om vår karriär eller vår lön eller något annat, då dör vi inombords, andligen. Tänk på alla polismän som ställer sig på den djupa statens sida och attackerar det egna folket. Eller militär som inte försvarar folket utan försvarar politikerna. Detta är att gå emot sitt eget samvete. Jag är så tacksam att Herren lyfter ur mig ur försvarsmakten. Så jag slapp fortsätta på den väg jag var inne på. Bilden som målas upp är en moral som skrumpnar och förtvinar alltså. Och det här kan man också titta på i inledningen till ordspråksboken för olika ord för dåre i hebreiskan. I första Samuelsboken så berättas det om en man som hette just Nabal, alltså dåre. Och detta handlar om under en period när David var på flykt från Saul som jagade honom. Och då ville inte Nabal kännas vid David trots att David har varit god mot honom. Och det kan vi läsa om i första Samuelsboken 25:25. Herre, bry dig inte om denne onde Nabal, för han är som hans namn betyder. Dåre heter han och dårskap är han full av. Men jag, din tjänarinna, såg inte männen som du, min herre, sände. När David nu sjunger ut det hebreiska ordet Nabal i den här salmen, så finns säkert associationen till denna man med samma namn som personifierar dårskap i Davids bakhuvud. Utan tvekan är det så. Vers 1-3 i psalm 14 citeras sammanfattande i Romarbrevet 3:10-12. Och nu läser jag som vanligt den expanderande versionen av Bibeln, Svenska kärnbibeln. Så det blir en blandning mellan bibelverser och förklarande text. Men det är ni vana vid det här laget. Och i Romarbrevet 3 så illustreras
människans ondska genom olika kroppsdelar. Munnen illustrerar talet, fötterna illustrerar handlingar och ögonen det vi ser. Om vi börjar med munnen. Deras strupe är som en öppen grav. Detta talar, stinker och luktar död. Sina tungor använder det till svek. Hänvisning Saltaren 5:10. Det finns ingen sanning i deras mun. Deras inre är fördärv. Deras strupe är en öppen grav. Och sin tunga gör det hal. Och Saltaren 143. De har huggorms gift bakom sina läppar. Saltaren 143 då. Som gör onda planer i sina hjärtan och vållar strid varje dag. Deras mun är fulla av förbannelse och bitterhet. Saltaren 10:7. Det jag läste nu, citaten från Bibeln. Känner ni igen detta när vi betraktar politiker, hur de beter sig? Jag tycker ni ska ta en allvarlig funderare på, är det de här människorna, orättfärdiga, ogudaktiga, ondskefulla, som vill egentligen utplåna ditt land, som du ska gå och rösta på den 11 september? Jag tycker du ska fundera på det. För gör du det så skriver du under på att det här är bra, det här systemet är bra, det ställer mig bakom, jag röstar på det. Jag tycker ni ska verkligen ta en funderare. Det här med fötter då. Deras fötter är snabba till att spilla blod. Förödelse och elände råder på deras vägar och fridens väg känner de inte. Och det kan vi läsa om i Jesaja 59:7. Där det här citatet som Paulus använder i Romarbrevet kommer ifrån. Deras fötter rusar till det som är ont. De är snabba att spilla oskyldigt blod. Deras tankar är fördärvets tankar. Förödelse och elände råder på deras vägar. Förödelse och elände, det är FN Agenda 2021-2030. Och The Great Reset. Detta är förödelse och elände. Och det är det här som svenska politiker och EUs politiker, hela västvärldens politikerskock, står bakom. Och det är de du röstar på. Ögon då? De har ingen gudsfruktan för ögonen. De väljer att inte vörda, tillbe, lyda och tjäna honom betyder det. Saltaren 36:1. Eller Saltaren 36:2-5. I mitt hjärta hör jag vad synden viskar till den gudlöse. Han har ingen gudsfruktan för ögonen. Han intalar sig att ingen ska upptäcka och hata hans brott. Hans muns ord är ondska och svek. Han vill inte vara förståndig och god. Han tänker ut ondska på sin bädd. Han går en väg som inte är god. Han skyr inte något ont. Saltaren 36:2-5. Låter det bekant? Titta på EU-kommissionens ordförande. Ursula. Eller på de svenska riksdagspolitikerna. Men vi vet allt som lagen säger är riktat till dem som står under lagen. För att varje mun ska tystas och hela världen står skyldig inför Gud. Ingen människa förklaras rättfärdig inför honom genom laggärningar. Och det var aldrig lagens syfte, påpekar Svenska kärnbibeln. Vad som ges genom lagen är insikt, alltså fullständig förståelse om synd. Och efter att ha visat hela mänskligheten att den är hopplöst förlorad utan Gud,
Så följer nästa stora stycke i Romarbrevet. Det handlar om Guds rättfärdighet som finns tillgänglig för alla genom tron. Men nu har, oberoende av lagen, Guds rättfärdighet uppenbaras, alltså blivit synlig. Den som lagen och profeterna vittnar om, nämligen en rättfärdighet från Gud som kommer genom Jesus, den smorde Messias Kristi trofasthet. Alltså genom tro på Jesus, den smorde, för alla de som tror. Illustreras väldigt bra också i Hebreerbrevet 12:2. Och låt oss ha blicken fäst på Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. För att nå den glädje som låg framför honom uthärdade han på korset utan att bry sig om skammen. Och nu sitter nu på högra sidan om Guds tron. Guds rättfärdighet, det finns bara ett sätt att bli rättfärdig. Det här är Bibeln supertydlig med. Det är genom tro på Jesus Kristus och genom att adoptera Herren Jesus Kristus som sin Lord. Det enda sättet, inga goda gärningar som man gör, kan göra en rättfärdig inför Gud. Inga alls. Man kan bara bli rättfärdig inför Gud med hjälp av sonen. Det sonen gjorde för oss, det kan vi bli rättfärdiga. Han kan göra oss rättfärdiga inför Gud, ska jag säga. Och det finns ju ingen skillnad, fortsätter vi, mellan jude och hedning. Alla har ju syndat. Och syndat betyder, som jag sagt tidigare, missat målet. Och saknar, går miste om härligheten från Gud. Det här säger Svenska kärnbibeln, hänvisning, första kungaboken 8:4-6 och predikaren 7:20, Jesaja 64:6. Jag läser inte upp den, ni kan slå upp det själva. Det, alla som tror, ser vers 22, blir nu rättfärdiggjorda av hans nåd, välvilja, godhet, favör. Det är nåden och tron på Jesus Kristus som gör att vi blir rättfärdiggjorda. Helt fritt, utan att ha förtjänat. Kan ni förstå denna gåva som är tillgänglig för alla? Genom den återlösning, befrielse, förlossning, räddning, återupprättelse som finns i den smorde, Messias Kristus, han har friköpt dem genom att helt och hållet lösa dem från deras skuld. Det grekiska ordet för att synda, hamartano, härstammar troligen från ameros, som ingen del, och innebär att vara utan del i, eller att missa målet. Återigen, att missa målet. Att missa målet med att förhärliga Gud. Det är det vi är skapade för. Vårt liv handlar om det. Att förhärliga Gud. Det är det vi ska göra. I vårt vardag. Genom våra handlingar. Genom vad vi säger. Genom kärlek mot medmänniskor. Med mera med mera. I antiken så användes det här ordet för att beskriva när en bågskytt missade att träffa sitt mål. Konsekvensen blev då att man inte heller kunde ta del av segerpriset. Det är precis samma sak. Syndar vi och avfaller, så missar vi segerpriset. Vi kan bli förlåtna, men då måste vi vända om och be om förlåtelse. Vi gör omvändelse som inte syndar igen. Jesus Kristus då, honom har Gud ställt fram helt öppet inför allas ögon, som en nådastol. En benådningsplats betyder det, till försoning. Jesus representerar här platsen för försoningsoffret, men utgör också själva försoningsoffret. Genom tron på hans blod
Parentes. Jesus visade även sin trofasthet genom att han lät sitt blod rinna för mänsklighetens synder. Jag fortsätter. Genom tron på hans blod för att visa på sin rättfärdighet. På grund av tålamodet, överseendet, för fördragsamheten med de tidigare begångna synderna. I sin självbehärskning, alltså Guds självbehärskning, också tolerans kan det betyda, ville han ge bevis på sin rättfärdighet, alltså sin rättvisa. I den tid som nu är, så att han skulle vara rättfärdig och också den som rättfärdigar friar den som har tro på Jesus. Och den här sista delen kan också översättas. Han gör människor rättfärdiga på grund av Jesu trofasthet. I sin vishet och sin plan så lät Gud även dem som med sina hjärtan var hängivna honom och vars synder begåtts innan Jesus försoningsoffer få räknas som rättfärdiga. En förebild på detta är när översteprästen på försoningsdagen, alltså Jom Kippur i judendomen, gick in i det allra heligaste i tabernaklet där han, utom synhåll för Israels folk, stänkte blod från försoningsoffret på nådastolen, det vill säga på locket på förbundsarken. Paulus fortsätter. Paulus var ju jude, men kan vi judar då berömma oss av att skryta och vara stolta över? Ingenting. All stolthet är helt utesluten. Genom vilken lag, regel, princip? Genom gärningarnas? Nej, genom trons lag. För vi hävdar, vi kan alltså sammanfatta och säga att människan förklaras rättfärdig genom tro, utan, helt oberoende av laggärningar. Är Gud då bara judarnas Gud? Är han inte också hedningarnas Gud? Jo, också hedningarnas, lika sant som att Gud är en. Han som förklarar den omskurne rättfärdig av tro och den oomskurne genom tro. Upphäver vi då lagen genom tron? Absolut inte. Tvärtom, vi upprätthåller, alltså bekräftar lagen. Vi går tillbaka till Romarbrevet 3:8. Eller varför inte, så som vissa hånfullt påstår att vi lär. Låt oss göra det onda för att framkalla det goda. Det ska få den dom det förtjänar. Det är den här perversa visionen som driver FN Agenda 2030, The Great Reset. Eller så är det ren ondska, jag vet inte. För jag kan inte se in i sinnet på dessa mörka själar, förtappade själar. Som de politiker som driver det här. Paulus sammanfattar nu att alla, alltså både hedningar och judar, är skyldiga inför Gud. Hur är det då? Har vi judar någon fördel? Nej, inte på något sätt. Vi har ju redan anklagat alla, både judar och greker, för att stå under syndens välde, nedtryckta och under dess makt. Som det står skrivet i Saltaren och Jesaja, ingen rättfärdig finns, inte en enda. Ingen finns som förstår, ingen som söker Gud. Alla har avfallit, alla är fördärvade, ingen finns som gör det goda, inte en enda. Psalm 14:1-3 igen. Ingenting vi försöker göra kan göra oss rättfärdiga. Kom ihåg det. Det finns bara ett sätt att bli rättfärdig. Det är genom tro på Jesus Kristus. Jag ska avsluta med Saltaren 140. Ta gärna fram din bibel och läs med högt i den här bönen. För körledaren, en psalm av David. Rädda mig, Herre.
från onda människor. Skydda mig från våldsmän som gör onda planer i sina hjärtan och vållar strid varje dag. De vässar sina tungor som ormar. De har huggormsgift bakom sina läppar. Sela, bevara mig, Herre, från de gudlösas händer. Skydda mig från våldsmän som planerar för att få mina fötter på fall. De stolta gillar fällor med rep för mig. De lägger nät vid vägens kant. De sätter snaror för mig, Sela. Jag säger till Herren, du är min Gud. Lyssna, Herre, till mitt rop om nåd, Herre. Min Herre, min frälsningsstyrka, du skyddar mitt huvud på stridens dag, Herre. Uppfyll inte de gudlösas önskningar. Låt inte deras planer lyckas så att de förhäver sig, Sela. Låt dem som omringar mig själva drabbas av sina läppars ondska. Låt glödande kol regna över dem. Låt dem kastas i eld, i djup, så att de aldrig kommer upp. Förtalare ska inte bestå i landet. Våldsmän ska jagas av olycka med slag på slag. Jag vet att Herren ska ta sig an den förtrycktes sak och skipa rätt åt den fattige. De rättfärdiga ska prisa ditt namn. De ärliga ska bo inför ditt ansikte. Amen. I Jesu namn. Det går inte längre att sitta på staketet. Du måste välja sida. Nåd och frid.